42-14 eller 42-07 skulle vi göra. Beräkna vinkeln x, så har vi x där. Okej, okay? Vi skulle beräkna vinkeln x. Så har vi x är därmed 2x minus 12 är därmed 2x är därmed 78 grader där också. Är lika med 360 grader totalt. Så har vi 5x är därmed, vad blir det, 66 grader är lika med 360 grader. Så tar jag med 66. 66 grader. Jag ska titta en gång till. 66, ja. Sorry, 5x, inte 56. 5x, den här är 0. Är lika med 298 grader. Nej. 94 ju. Det är 94. Grader. Dividera båda led med 5. Med 5. Så har vi x är lika med 5. Så har vi 4 där. 48. Och sen 40 igen. 8. 58,8 grader.